Stockholm uttala. Radiofynd. Gyllene morgon, sista natten svunnit hem. Året är 1959 och när solen börjar värma och gräset blivit grönt, då kommer han stapplande på de östgötska vägarna, den gamle luffaren Gustav Hermansson. Och i 60 år har han vandrat mellan gårdarna, sålt tvål eller sjungit en sång i utbyte mot mat och nattlogi. Radions Lars Madsen ger sig ut på jakt efter den gamle luffaren och av poliskonstapeln Uno Wickell i Mantorp så får han ett signalement. Framåtlutad och går sakta med släpande steg och klädseln på huvudet har han en stor luvmössa som vi kallar för myrstack som man på sommaren också kan byta ut mot en blå nattmössa. Och så på så har han alltid mycket kläder och ytterst en stor vadmalsrock. Och på fötterna alltid ett par stora skor som är kluvna i mitten. Och så på axeln har han alltid den här käppen med de här knyterna på. Stor och kraftig är han. Stora fina nävar har han som grammofontallrikar ungefär. Här gammal är jag, 82 år kan ni veta. Ja. Han har ingen tvål åt mig idag, inte? Nej, jag har en för att få rätt till mig. Jaha. Kom mjölkbilen. Ja. Ja, tack så mycket då, flygplan. Den kan sjunga för dig nu då. Ja, det var fint det. Vad det är det för kvar som så trycker min själ? Som ung greps Gustav Hermansson för lösdriveri flera gånger och länge var han rädd för polisen. Men eftersom Hermansson var skötsam och ärlig och egentligen inte gjorde en fluga för när så uppstod något sorts vänligt samförstånd mellan den gamle och polisen. Och när vargavintern slog till på 40-talet och många befarade att luffaren skulle frysa ihjäl så var det poliskonstapeln Erik Kammar som tog en bil, letade upp och övertalade honom att söka värmen på en av de för Hermansson så förhatliga institutionerna, ålderdomshemmet. Och Hermansson han stod i 5 minuter ungefär och tittade i vägbanan med nedslaget huvud. Sen sa han, jaha du Erik, jag ska få det med dig, sa han. Och så skjutsade jag han till ålderdomshemmet och det blev han intagen då. Och fick stanna där under vintern till fram i april månad. När de första vårtecknen dyker upp, då drar det i de gamla luffarbenen igen. Och Hermansson ger sig ut på vägarna. Ja, det blir nu till, kanske till, ja, det som är för mig inom lördag. Det blir vackert veder om lördag eller fredag, lördag eller måndag, så inte kan säga. Men torsdagen vill du vara här? Ja, jag tog inte bad om torsdag. Men torsdag är det badedags i. Då får jag inte gå någonstans, då måste jag bada här. Vilken tid på året är det roligast att gå? Ja, det roligaste är när göken kommer något bra. Lärken är vacker också, men göken är trevligast. Gyllene morgon, gyllene morgon, sista natten. Mötet med den gamle luffaren får radions Lars Madsen att fundera. När vi far från Hermansson så står det på duktiga karar i en lodör och säger: om oss som jobbar från morgon till kväll så gör de inget radioprogram, men en som ingenting uträttar utan bara luffar, den tycker de är någonting. Men vi tycker nog, både polisen i Mantorp och Knut Karlsson i Veta och Axel Svensson i Kärsta och Samuelssons i Rimforsa och alla som tar emot Hermansson och även jag, gudskelov tycker vi, att inte ännu alla måste vara lika. Det är det som programmet har velat säga. Det finns ett hörn i folkhemmet där det går för sig att vara luffare ännu. Låt vara en av de sista. Fler radiofynd finns på SR Minnens hemsida sverigesradio.se/srminnen och jag heter Rigmor Olsson.